Då är det förhör med Jeanette Johansson, åklagaren. Ja, tack. Skulle du kunna börja med att berätta hur du känner Robin? Det är via en annan bekant till mig och Robin. Mm. Och den här lägenheten som ni befann er i den aktuella kvällen, vems lägenhet var det? Robins. Det var Robins. Var det någon mer än du och Robin där? Nej, det var bara vi. Det var bara ni. Skulle du kunna berätta vad det var som hände den här kvällen? Och du får ta det i din egen takt. Alltså det var jättebra till en början. Vi var vänner och vi satt och pratade och allting var skittrevligt. Men sen... Det gick... Det blev väldigt fel. Ja, det blev lite fel, säger du. Vad var det som det blev... Det var inte så. Jag ville att den kvällen skulle sluta i alla fall. Du ville att kvällen skulle ta slut? Nej, inte så här. Nej, förstår. Vad var det som hände den här kvällen? Du säger att det började bra. Vad var det som gjorde att det blev annorlunda sen? Det kan jag inte svara på. Det kan du inte svara på. Vad är det som gör att du inte kan svara på det? Jag förstår om du tycker det är jobbigt och du får ta din tid. Nej, men det blev bara fel allting. Allting blev fel. Vad var det som hände när det blev fel? Robin blev arg och... Mm, han blev arg, säger du. Jag har aldrig sett han så jävla arg innan. Nej. Och hur agerade han när han blev arg? Han hade slagit sönder lägenheten till exempel. Mm. När han blev arg när jag var uppe. Mm. Var det vid detta tillfället han slog sönder lägenheten? Ja, det var det. Ja. Och hur kände du då när han slog sig i lägenheten? Det är klart att man blir rädd. Mm. Det säger sig själv. Mm. Robin vet att... Ja, Robin vet om annat som hänt innan. Mm. Och vad gjorde du när du blev rädd? Jag ville gå. Du ville gå hem? Och vad hände när du ville gå hem? Det var ju där bråket började. Det var då bråket började. Och vad var det som hände i det här bråket? Ja, men det var ju de slagen. Och... Mm. Skulle du kunna... Men jag tog på mig jackan och väskan så... Jag fick ut med mig väskan. Jag fick ju polisen åka upp och hämta tillbaka. Så det var ju då de hittade honom. Medvetslös. Mm. Eller okontaktbar. Mm. Vet du varför han var okontaktbar? Ja, det vet jag, för han hade tagit mina mediciner. Okej. Okay. Var det innan du lämnade? Han tog dem när jag låg i trappan. Okej. Okay. Men om vi backar lite. Du säger på min fråga att ja, det var det som hände, det var slagen och så. Kan du beskriva för oss här som inte var med, vad var det som hände? Vad är det för slag du pratar om? Ja, men sparkar. Mm. Skulle du kunna beskriva lite mer, vad var det som gjorde att han gav sig på dig? Jag vet inte varför han är på mig, det kan jag inte svara på. Nej. Hade jag kunnat det så hade jag sagt det, men jag vet inte. Nej. Men jag förstår, du säger att du tog på dig jackan.
Hade han varit våldsam mot dig innan? Han har aldrig varit det innan mot mig. Nej, men var det i samband med att du tog på dig jackan som han blev våldsam mot dig? Alltså det var på säkerheten så var uppe 2 gånger. Mm. För att det var... Det blev väldigt hög ut. Mm. Så de hade varit uppe 2 gånger? Hade det... Första gången gick jag ner och pratade med säkerheten så sa att allting var lugnt. Mm. Och andra gången då? Då var det inte lugnt. Då var det inte lugnt? Nej. Var det före... Jag stack därifrån. Det var när du stack därifrån? Mm. Det var då de... Det var då för... Jag hade inte med mig mobilen heller för den låg i väskan. Ja, okej, som var kvar i lägenheten. Så jag behövde min astmamedicin så den fick ju polisen åka upp och hämta. Ja. Men du säger här på mina frågor att det var då slagen och sparkarna kom. Kan du beskriva på vilket sätt han slog och sparkade dig? Och vart du träffade? Du träffade här. Som, ja. Här nu visar du på sidan av kroppen. Så jag har ju börjat få gå på en sjukgymnast för att jag har fortfarande ont. Du har fortfarande ont efter det här. Och på vilket sätt fick du den här skadan på sidan som du visar? Det var när jag föll ner för trappan. Okej. Och vad var anledningen till att du föll ner för trappan? Jag bröt ner mig. Okej. Var det första våldet han utsatte dig för? Ja, som hände det här. Det var därför jag skrek på hjälp i trappan. Mm. Och jag vet inte om det är någon av grannarna som har ringt polisen eller någonting. Det kan jag inte svara på. Mm. Det kan jag inte svara på. Nej, det förstår jag. Den här trappan, är den inne i lägenheten? Eller är det... I trapphuset. Det är trapphuset. Vad är det för sorts trappa? Vanlig stentrappa. Mm. Har du någon uppfattning om hur många trappsteg på ett ungefär? 15 kanske. Ja, det var en rätt smal lite. Det är inga vanliga stora trappor. Nej. Hur långt full du i den här trappan? Ända ner. Ända ner. Så en halv trappa ner om man säger så. Mm. Och det var de här 15 stegen? Ja, cirka. Det var rätt många steg i alla fall. Mm. Och vart knuffade han dig någonstans? Utifrån, precis ifrån ytterdörren. Okej, okay. Och så förstår jag det rätt om trappan börjar nära ytterdörren? Exakt. Skulle du kunna beskriva den här knuffen? Vart på kroppen knuffade han dig? Ryggen. Ryggen? Så, eller ja. Var det med händerna eller någon annan kroppsdel han knuffade dig? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Minns du hur du föll ner för trappan? Alltså hela jag, dong. Ja, och så hela vägen ner? Ja. Utövade han något mer våld mot dig än den här trappan? Ja, han sparkade på mig när jag låg där nere med. Okej. Och det var då han hade kniven. Det var då han hade kniven? Ja. Var träffade de här sparkarna? Ja, men det är ju där ryggen, sidan, huvudet. Det var ju därför jag åkte på hjärnskakning. Mm. Och sen fallet för trappan. Ja. Utdelades det några slag? Vad var det för slag? Nej, men det är ju sparkarna. Ja, det är sparkarna. Det är de du menar är slagen. Ja. Så inga slag med händerna? Ja, det var ju då när han höll om armen. Okej. I vilket skede var det? Ja, det kom inte jag ihåg där i trappan. För jag blev så jävla rädd. Så... Men sen fick jag... Mm. På vilket sätt höll han dig i armen? Ja, du vet. Runt så? Med... Ja.
Och hur kändes det när han höll mot... Det gjorde jävligt ont. Mm. Och hur kändes det i samband med att du föll ner för trappan? Alltså jag tänkte bara... Jag vill bara ta mig upp och springa härifrån. Mm. Hur kändes det när han sparkade på dig? Det gjorde ont. Det gjorde ont. Jag var mest rädd för kniven. Alltså. Ja. Ja. Kan du beskriva vad var det för kniv och vad gjorde han? Det kommer jag inte ihåg. Det kommer du inte ihåg. Det var alltså, allting gick så snabbt. Mm. Vad gjorde han med kniven? Höll den mot min hals. Han höll den mot dig? Vart mot dig? Alltså. Sa han någonting i samband med det? Han var jävligt arg. Mm. Och hur kände du? Men jag fick se något så mycket för jag tänkte bara på mina barn. Mm. Så jag fick någon energikick och kunde ta mig därifrån. Mm. Och sen när jag kom ut så var ju Securitas där ute. Okej. Du säger att han höll kniven mot din hals. Mm. Vilken del av kniven var det han höll mot din hals? Spetsen. Spetsen, så längst fram på kniven? Ja, alltså. Ja. Hur nära halsen var han med kniven? Det var väldigt nära. Mm. Har du någon ungefärlig uppfattning om hur nära? 2 centimeter kanske. 2 centimeter? Ja, alltså det var jättenära. Mm. Och det var i samband med detta du lyckades ta dig därifrån? Jag har haft en liten stund. Eller, ja. Det kändes som en evighet, men jag tror inte det var... Vad var det som gjorde... Eller vart fick han den här kniven ifrån? Hemma. Mm. Och vi har ju sett ett antal bilder på skador på dig. Hade du någon av de skadorna innan den här händelsen? Nej. Så alla uppkom i samband med detta? Mm. Det var ju därför polisen skickade dem till rättsmedicinska. Mm. För att se om för det stämde. De ville ha bevis på att det var därifrån. Mm. Jag förstår. Hur kändes det för dig i kroppen sen när du hade lämnat från platsen? Jag hade jätteont. Ja. Så jag träffade en tjej på bussen. Så ringde faktiskt polisen, så det var därför de hämtade mig på busstorget. Ja, okej. Och vart var det du hade ont? Hela kroppen. Hela kroppen? Mm. Men bara så att jag ska ha förstått det rätt. Du fick en knuff ner för den här trappan och sen blev du sparkad när du låg vid foten på trappan. Och sen ska han hållit runt armen i något skede. Vi har lyssnat på en inspelning också. Ja, jag lyssnar inte. Som ni sa också, jag vill inte höra den. Du vill inte höra den? Jag har redan hört den. Mm, jag förstår. Jag skickar den till min kusin om ligger. Mm. Hur kom det sig att du satte på inspelningen? Om det skulle hända någonting. Mm. Du var rädd där och då att det skulle hända något. När är den här inspelningen ifrån? Är den i tiden före eller efter? Precis. Du föll ner för trappan? Som polisen sa så hörs det ett annat ljud i slutet. Ja. Och då, det var då jag ligger i trappan. Det var då du ligger i trappan? Nej, andra ljudet. För och... som jag uppfattade inspelningen så pratades det om en kniv redan innan. Ja, det var en kniv redan innan. Men det, men det var ju just i trappan som... Som det togs mot halsen på? Ja. Gjorde han någonting med kniven tidigare? Nej.
Är det någonting som jag inte har frågat om som du kan berätta om den här händelsen? Nej. Det finns inte så jävla mycket att säga. Det är bara jävligt jobbigt att sitta här och se på Robin. Jag förstår detta. En sista fråga bara. Den här... Jag vill ha en paus. Kan vi gå ut och röka? Finns det möjlighet att ta en paus? Absolut. Kan jag ta en paus?